Välkommen till tisdagen den 26 mars till min lilla poesihörna. Och det är den 248 dagen på mitt 80 levnadsår och den torsdag, fredag, lördag, söndag, måndag, den femte dagen efter min karpaltunneloperation. Jag tänkte läsa om Lasse Lucidor. Lasse Lucidor, vem fan var det? Jo, han var en stor poet 100 år före Carl Michael Bellman. Han var född 1638. Det var då när Sverige var stormakt. Stormaktstiden, vi styrde över hela Europa. Och Lasse Lucidors föräldrar dog när han var liten, så att jag tror att det var morfadern som tog hand om honom. Och han fick fin utbildning i universitetet i Greifswald och i Leipzig. Och han tog sig ner till Frankrike för att lära sig franska lite bättre. Men där tog pengarna slut. Så han fick åka hem till sin syster på Gotland. Men efterhand så blev han språkmästare i Uppsala universitet. Och han var en riktigt kompetent, duktig lärare, för han kunde sina språk. Men han tröttnade på det och åkte in till Stockholm och blev tillfällighetsversskrivare. Och han slutade sina dagar i Stockholm som bröllops- och begravningspoet. Och han slutade sitt liv på källaren Fimmelstången, där han hade utmanat Arvid Christian Storm på vergeduell. Så Lasse Lucidor dog på källaren Fimmelstången i den duellen. Men 15 år efter hans död, år 1689, då utkom hans samlade verk. Men tyvärr utan noter. Så vi vet inte hur Lasse Lucidor framförde sina visor. Det var svårt att trycka noter. Bellman hade också problem 100 år senare. Men då gick det i alla fall lättare. Men man vet ju att det musiken, man lånade musik. Och det skilde inte så mycket på kyrkomusiken som den andra musiken. Så att Ulf Bagge och Martin Bagge, de har försökt att tolka Lasse Lucidors visor. Och Lasse Lucidors gravsten finns på Maria kyrkogård. Lars Johansson, Lasse Lucidor, den olycklige poeten. Och Nils Ferlin, det är han som har gjort Lasse Lucidor känd för mig. Han skriver då på källaren Fimmelstången ur Mitt ekorrhjul från 1957. På källaren Fimmelstången satt Lasse Lucidor med sina vänner och slöade. Sjung Lucidor, sa vännerna. Då sjung Lucidor. Söka efter levande ord, ack möda. Döda bara döda ord bär jag i mitt hjärtas jord. Leta efter levande ord, ack möda. Det var en bleken visa, sa löjtnant Storm. Ja, svarade Lucidor. Men nu sitter jag på tröstehus och dricker mig ett rus som dobblare bland dobblare och slinkor. Här finns många runda midjor, här är många runda krus, och imorgon ska vi sova bakom sinkor i finkor. Kom så glömska med din grönska och kom läkedom i bång. Alla vostra, min sköna Giovanna. För all skönhet vill jag dricka.
för din pantermjuka gång, för sorgen som speglar kring din panna. Nej, stanna! Jag har snickrat på en visa, en rätt undersam och fin, fast den är mig som en rebus och en gåta. Den vill dansa som en fjäril, den vill le i melodin, men i texten vill den bitterligen gråta. Hej, gråta! Här stannade Lucidor, sänkte lutan och stirrade framför sig. Lucidor är full, den dödansan, sa löjtna Storm, och föga begriper jag hans visor. Strunt vill jag kalla dem. Men hon, som sångaren kallat Giovanna, tjänsteflickan med de mörka ögonen och de flinka händerna, hon stampade sin trasiga sko i den hårda golvbeläggningen och utropade: tig, du din svinabock! Vad har så du med hans visor att göra? Hon fyllde Lucidors krus och strök honom sakta över håret. Det var Nils Ferlin som skriver om Lasse Lucidor, den olycklige poeten. Tack för idag.